Tja! Alexander här. Äntligen fredag igen och det är dags för en ny unboxing. Och i detta fallet så har vi fått ett par nya headset skickade till oss, nämligen SteelSeries nya Arctis 3 och Arctis 5. För er som inte har sett till de här headseten förut eller sett filmer eller liknande från SteelSeries, så är det här då de nya headseten som ska ta över efter SteelSeries Siberia, som jag tror de flesta där hemma faktiskt känner igen. Headseten har varit med sedan 2004, rätta mig om jag har fel, när Icemat släppte dem då helt enkelt. Jag har själv haft flera par av dessa headset genom åren. Men nu som sagt så är det slut på det och det är Arctis då helt enkelt som ska ta över. Vi tänkte att vi kollar lite vad som finns i lådan, lite hur bra mikrofoner presterar som SteelSeries själva skryter ordentligt om. Och sedan då även se hur de här känns när man väl har dem på sig. Värt att notera att vi även kommer att ha en Facebook-tävling i samband med den här videon och även en tävling här på YouTube där du kan vinna platser på DreamHack. Så att ifall du är intresserad av att åka på DreamHack tillsammans med oss och SteelSeries, så missa inte detta då. Jag kommer lägga alla länkar och allting ner i beskrivningen för allt ni behöver veta. I alla fall, vi tar och kikar lite närmare på vad som finns inne i lådan. In i lådan så hittar vi lite klistermärken ifrån SteelSeries. Vi hittar självfallet själva headsetet som känns faktiskt riktigt skönt och väger i stort sett ingenting. Vi hittar en låda med tillbehör där det finns lite manualer och supportpapper. Så ser det så här. Och självfallet då en chatmix, en förlängningskabel för USB samt en fyrpolskontakt. Och det här är alltså det som följer med i SteelSeries Arctis 5. Kollar vi närmare på just själva headset så hittar vi en biriktad mikrofon som likt Siberia går att vinkla och den har även brusreducering. Vi hittar en pass-through, vi hittar en USB-ingång och sedan även ett reglage samt då en mute-funktion för själva mikrofonen. Själva muffarna är gjorda av vad SteelSeries kallas för airweave-material som är inspirerat av träningskläder och de ska kunna andas ordentligt så att man inte svettas ihjäl under långa gaming-sessions. Och de är faktiskt riktigt, riktigt mjuka de här. Headbandet är gjort utav samma material som finns på skidglasögon och dessa fästs med kardborreband och går även att byta ut ifall man önskar det. Så det är en riktigt smidig lösning där. Och detta kombinerat med den låga vikten gör att det blir ett riktigt sköna hörlurar. När man väl ska koppla in Arctis 5-headsetet så gör man det här riktigt simpelt. Du kopplar bara in USB-kabeln och sedan så trycker man in den i chatmixen. Som sedan då omvandlar den till en vanlig USB-kontakt. Och den här chatmixen då, den fungerar som så att du kan välja precis hur mycket du vill att du ska höra dina polare eller om du vill höra spelet istället, så att det går att skifta fram och tillbaka. Om du istället använder exempelvis konsol som Xbox eller liknande så kopplar du istället bara in själva fyrpolskontakten. Så är du good to go. Om du istället använder dig av Arctis 3-headsetet så kopplas det här in på liknande sätt. Men här är det då istället en 3,5 mm rosa-grön kontakt som används som standard. Men man kan även stryka dit en fyrpolskontakt ifall du exempelvis spelar konsol. Själva drivarna som sitter i hörlurarna är 40 mm S1-drivare. Precis samma drivare som SteelSeries använder i sina dyrare headset och dessa har en impedans på 32 ohm. Och gillar du RGB specifikt så kan vi glatt meddela att Arctis 5-headsetet har detta inbyggt och du kan även styra varje hörlur var för sig. Och om du inte är nöjd med detta så går det även att köpa till andra headbands eller liknande från SteelSeries hemsida. Båda hörlurarna är också utrustade med virtuellt 7.1-ljud och har stöd för både Windows, Mac, Xbox, PlayStation samt mobiltelefoner. I början av filmen så lovade vi att vi skulle göra ett mikrofontest, så självfallet ska ni få höra på hur mikrofonen låter. Och som ni hör så städar mikrofonen bort en hel del av det bakgrundsbrus som finns här på kontoret. Jag kan även tillägga det att ljudet i de här hörlurarna är faktiskt väldigt bra. Det är faktiskt synd att jag inte kan visa det för er. Det blir lite svårt så här rakt igenom kameran. Om ni gillar videon, glöm inte bort att ge oss en stor tumme upp och prenumerera jättegärna till vår YouTube-kanal. Det skulle göra oss jätteglada i alla fall. Vill ni se mer från oss så glöm inte heller bort att följa oss på våra sociala medier såsom Facebook, Instagram och liknande. För att vi kommer lägga upp en hel del där framöver. Med det sagt så får ni ha en riktigt trevlig helg. Tack för mig.